var. Och det är inte värre än att han bara kunde stå över den matchen då mot Ljungskile för att redan till den här matchen vara tillbaka i startel. Här är Andersson, petar fram bollen. Det är Björkén som skjuter! Och det är 1-0 Trelleborg i vad det som det kommer räknas till. Första skottet på mål för hemmalagets del. Slutar också med ett skott i mål. Fritjof Björkén. Det är Erik Andersson som står för passningspoängen. Väldigt nära att Stigedal kommer åt bollen. Sen är det ett behärskat avslut som betyder andra målet för säsongen för högerbacken. Och vilken start på den andra halvleken för Trelleborg.